Ja, få se. Hva pikker du på? Hva dette? Honey. Honey? Hå, din krukke? Krukke. Hå. Honung. Kvördammar honung mina. Kvördammar honung. Det. Ja, kvördammar honung. Så. Hä? Ja, picka. Kvördammar honung. Kvör mina dammar honung. Älskar honung. Älskar honung. Det är en person som är standard här. I gul päls. I gulon pälsen. Kvör detta. Som älskar honung. Det är mina. Ja, hur säger du? Narle. Ja, akkurat. Føler du varann og kjøtt her? Du er så søt, henne. Mickey Mouse.